Ja men tjena då, välkommen till min kanal CCRR, Classic Car Racing and Restoration och projekt Skogscustom. Det är dags för del 12, jag vet 12, det låter helt otroligt men det tar tid att renovera bil. Även om det i det här fallet handlar om att väcka liv i ett gammalt skogsvak, en fin gammal custom. Skogscustom, min 142 som är andra ägaren på och den har stått i en skog här i Jämtland sedan 1979 fram till november förra året då jag släpat ut den. I det här avsnittet kommer det handla om att bygga avgassystem och att sätta dit världens tuffaste stänklappar. That's it, nu kör vi. Där står den och bullrar. Då ska du väl förhoppningsvis göra det här inne snart också. Det är dags att börja bygga avgassystem på Skogscustom och inte bara ha ett grenrör på plats. Det och lite stänklappar och lite annat skoj. Ja men då var det ju klart då. Ett enda långt snyggt rör hela vägen fram. Nej, så här kommer det inte se ut. Även om jag titt som tätt ser framförallt raggarjänkare som går med 2 piper rakt under bakaxeln bara. Och jag vet inte, ni får förlåta om det är någon jag känner som kör så, men jag tycker det ser för bedrövligt ut. Som av en händelse så har jag den här avgaskröken klar redan. Den är 2,5 tum. Jag hade den på en rallybil där jag på motorbyggarens inrådan uppgraderade till 3 tum efter att jag skulle varva uppåt 8000. Kommer använda den plus lite andra små bitar och bygga ett system som hamnar så nära golvet som möjligt. Jag tycker det ska inte synas från sidan av bilen när man tittar. Lite allergisk mot det här med system som hänger ner. Jag kommer inte använda den ljuddämparen dock utan någonting mycket, mycket roligare som ni får se om en liten stund. Ja men sådär då. En vinkel där borta. Lite schysst utrymme hela vägen. En vinkel här med 2 små krökar så skjuter jag lite snett bortåt så. Hänger fast i 2 original gummiringar. Och så vidare upp i bakaxeln med den här biten jag visade till ett schysst ljuddämperi där bak i någonstans. Ja men precis. Bygga avgassystem. Jag kan inte svära på varför men jag tycker att det är oförskämt kul att bygga avgassystem. Ja, vad kan man säga? Alla har vi våra olika böjelser här i livet. Just den här typen av system på typ Volvo och motsvarande bilar med rakfyra brukar jag försöka göra i 3 delar. En del för ljuddämparen, en del bakaxelkröken och en del biten som hela vägen fram till grenröret. Det här är den då med ganska lite modifikationer. Det är som jag visade. Det är en böj där, en liten bockning där och så vinklar upp lite grann och så på med det här fästet. Fördelarna med det är att det går att byta ut sektionerna vid behov. Jag kör ju rally ibland och det händer att man landar hårt och slår ihop det här röret eller man kanske slår sönder ljuddämparen. Då är det väldigt tacksamt att kunna byta ut den. En annan grej jag gör ibland, framförallt på tävlingsbilar, att jag hänger ljuddämparen här och här så den hänger själv i en egen enhet innan jag bygger resten också. Jag tycker också det är rätt viktigt att man ser till att rören inte ska brytas upp på något sätt. För det har en tendens att gunga lös och så ligger det och slår emot någonstans i alla fall. Utan att ett färdigt system det ska liksom hänga snyggt av sig själv. Jag brukar också försöka tänka på att jag har lite mån åt olika håll. Både sidled men även lite uppåt. För att det kan ju röra sig när motorn vrider sig så man inte får de här superenerverande klonk-klonk-klonk-ljuden. En grej jag ser ibland som är ett ganska tråkigt misstag. Det är att folk använder den här typen av kuddar när man ska hänga upp sitt system. De här är inte gjorda för att hänga i. 100% av gångerna så går spricken vid vulkningen här och så lossnar man metallplattorna och så trillar sakerna ner. Ska man använda en sån här, då måste du bygga baklänges så att systemet får sitta fast så här i bilen och så systemet kommer så att du får tryck på en som hänger på kudden eller trycker på kudden istället för att dra ut den. Det funkar helt enkelt inte. Och det här är ju sånt som kan vara ganska tålamodsprövande. Kamaran som ni såg där ute. Den har ett dubbelt 3,5 tum system i rostfritt och jag har 7 cm markfrigång. Där har jag byggt en egen växellådsbalk med stora stålringar i. Så jag har dragit systemet då från headersen genom balkarna, eller genom de här ringarna i växellådsbalken. Sen ihop en X-pipe, sen isär igen. Hela vägen under bilen, upp över bakaxeln och ner och ut igen. Och jag har även fått dit 2 stycken stora ljuddämpare. Det tog rätt många timmar innan jag fick till det. Plus att det också är demonterbart för att kunna få isär det. Och den har ju då ganska många 100 hästkrafter. Och det är ganska mycket som ska röra sig. Och den är byggd för att kunna gå på hård attack utan att det ska skramla och så i. Men det verkar funka. Just så, min 67 Camaro med 383 stroker och 5-petad manuell. Nu ska du få se lite grann hur den ser ut under och även höra hur den låter. Jag har då modifierat headersen med
nya primärrör så får styrväxeln igenom. Ner till kollektor som följer rambalken med flexrör. Så jag har byggt om växelsbalken med stora ring så avgassystemet går igenom. Till X-pipe där då. Och fortsätter bakåt mot bakaxeln. Så ska jag dra det över här med de där rören förbi linarna. Och ut. Det blev inte riktigt samma attack här. Eller så blir det. Adam Backström ska ju köra den här i Rättvik. Så att jag bygger i princip ett rallargassystem. Det ska tåla stryk och det ska funka och börna och hoppa och sladda. Så att så är det med det. Kör vi igen. Och som vanligt när det gäller mig så blir det lite återbruk. Gällande upphängningen så har jag sågat loss den här historien då för dubbla gummiringar ifrån det där gamla 140 avgassystemet. Och så ska jag svetsa fast det på det här röret, baksidan där. Så att jag får en schysst fasthängning för den främre delen av systemet. Nu har jag satt in 2 stycken krökar här också för att få det så nära golvet som möjligt på en position som jag tycker passar bra. Tänk att det alltid går så här. Jag åkte ju bara iväg på lunch och så kom jag tillbaks med hela bilen full med rat. Eller ja, bra att ha grejer, reservdelar såklart. Jo, jag sa ju att jag hade en rolig ljuddämpare på gång. Och det är faktiskt så att jag via min gode vän Matti Oljerund har fått tag på inte bara en utan 2 såna här härliga Thrush ljuddämpare i originalkartong. Vintage, new old stock som har legat någonstans och väntat på rätt tillfälle sedan 70-talet en gång. Ingick även detta, en liten installation instructions, ett papper, visar hur man ska montera den här på en 65-66 Mustang till exempel och någonting och sätta den på sniskan och så vidare. Så blir det inte här. Den där ska få bo på Skogscustom tills vidare. Förmodligen kommer det låta helt bedrövligt för jag tror att det här är väl inte mycket till ljuddämpare egentligen, men kolla på stilen. Det här är ju typ tuffast. Mycket tacksam över detta. Och visst är de jävligt tuffa, de här kanadensiska ljuddämparna. Här ser vi några exempel på deras marknadsföring från tidigt 70-tal med budskap som inte är särskilt subtila. Den här typen av marknadsföring skulle nog inte funka idag. Och bara kartongerna här i sig är ju som konstverk. Det är ju som om Andy Warhol hade gjort de här eller någonting. Som kommer ju förvaras varmt och torrt. Och så ska jag försöka köpa såna här klistermärken också. Nu kan jag ju med fog använda det första gången någonsin. Tjusigt. Nu är det väl lite svårt att se här, men det här fästet är alltså bortkapat. 1 av 2 som sitter här borta egentligen på bilen original då, som jag har byggt om och förenklat lite grann och satt ett här och ett här. Och det gör att jag kan hänga ljuddämparen i 2 rejäla gummiupphängningar bak, och så kan jag även byta ljuddämpare om jag ska köra med något annat än Thrush-dämparen om den nu visar sig vara så högljudd som jag tror. Här är då ett avgassystem. Någorlunda färdigt, eller ja, det är ju mer än ett helt avgassystem nu. Jag tänkte jag skulle visa, det är ju som vanligt att jag återanvänder grejer. Från det här gamla 140-systemet har jag tagit loss några gummiupphängningar. De här 2 piperna, de tillhör ett 2,5 tums Magnaflow-system i rostfritt som jag byggde på en Cheva El Camino jag gjorde ordning för 10-tal år sedan. Just så, min 1970 El Camino SS454 som jag hittade på en skrot i Colorado Springs, körde till New York, tog hem, renoverade, utrustade med en Scott Schaffer 540 och 5P1 manuell och lite annat kul. Och den blev till en alldeles utmärkt asfaltskrynklare som jag hade en hel del skoj med. Och inte heller på den hängde avgassystemet ner. Och den där kröken, det är alltså en överbliven 2,5 tum från en rallybil. Där jag fick uppgradera till 3 tum som jag har ändrat med lite andra anslutningar, nya vinklar och fästen. Något rostfritt rör som jag inte ens minns var det kommer ifrån. Och så den döläckra Thrush-dämparen. Så nu ska jag måla på lite grann här och sen slutmontera detta. Ja, du kanske undrar vad jag håller på med nu då, istället för att smida på Skogscustom. Det är handtvätt av 56a Buick Roadmaster som de heter i Dalarna. Det är nämligen dags för Spring Meet i Östersund för första gången på 2 eller 3 år. Där jag
väldigt ofta har den stora äran att få vara speaker i egenskap av USA-bilsnörd. Så nu är det dags för det. Jag kommer förmodligen att göra ett litet avsnitt därifrån och lägga in i nästa avsnitt av antingen Skogscustom eller min nya 245. Och så här kommer sommaren se ut. Jag har bilträffar att jobba på i Haparanda, Älvdalen, Stockholm, Sunne, Östersund, Rättvik. Några ställen till är också. Så att vi får räkna med att jag hinner med att göra kanske ett rejält avsnitt per månad. Så hoppas ni har tålamod med det. Jag gör så gott jag kan. Nej, inte hann jag med att filma någonting. Det var ju fullt ös med att jobba. Det enda som hanns med var en provtur på någon slags elektrisk sladd-gokart. En flygande speaker! Håller man på som hemmafixare och inte har tillgång till lackbox alla gånger så blir det till att man får spraymåla en del. Jag brukar använda VHTs färger. Jag tycker att de är väldigt, väldigt bra. Det är hög kvalitet. De kostar en vacker slant men det är väldigt bra grejer. Som den här till exempel. Rollbar Chassis Paint som dessutom tål rätt höga temperaturer. Det är väldigt nära en riktig tvåkomponentslack. Den är stryktålig och sitter väldigt bra. Bra teknisk grad också. Annars så gillar jag Eastwood, Plastic Coat, Hagmans och sen så händer det att jag köper sånt här. Jag ser där Billy Söderin, Volvo 99. Det är en blå färg till någon bockare jag hade. Det är ett system som finns bland annat då på Autotjänst Lightest i Östersund där du kan få riktig färg komprimerad i sprayburk med väldigt bra munstycke. Det kan varmt rekommenderas. Samt VHT. Jättebra färger. Och då satt det på plats. Med god frigång hela vägen bort till extraktorgränröret. Gällande avgasklämmor så gillar jag den här modellen. Jag tror att det är en amerikansk historia från början. Jag tycker de är trevliga på det viset att de ger jämnt tryck hela vägen runt. Plus att jag alltid sätter dem så har bulten på insidan. Så utifrån sett så är det här det enda man ser. Det är väl kanske lite onödigt petigt men det ser ju snyggt ut. Ja, hade jag kört utan baljer hade man ju sett ljuddämparen mer. Men jag vill inte kapa den här. Jag tycker det blir gött bonnigt ändå med alla features. Dubbellyserna, ankvärten, jalusi, slotmags, trashdämparen, hissat bak. Ja men det kommer bli fint det här alltså. Det här var ju effekten jag ville uppnå. Att hela systemet kan röras en del och hänger naturligt i de 3 gummi-upphängningspunkterna har då. Här, där och här framme. På 70- och 80-talet när jag var liten då var ju Sverige fortfarande gammaldags nöjjävulst. Statstelevisionen erbjöd ju inte mycket vad gäller underhållning och sånt där som Facebook och Instagram var inte ens påtänkt. Hade man en jäkla röta då kanske pappa hyrde en Moviebox, alltså en VHS-kassettspelare och några band att titta på. Han hyrde kanske Easy Rider åt sig själv. Hade man en jäkla tur igen så hyrde han ju då någonting tecknat, kanske Bugs Bunny, och då var Yosemite Sam med. Han var alltså Bugs Bunny, den här kaninens värsta fiende. En seriekaraktär som dök upp 1945 första gången, och det vet jag eftersom jag är tönt och håller koll på sånt här. Och han sitter även då på de här, världens tuffaste stänkskydd. Det satt ett par såna här på min morbrors Camaro SS396 när jag var liten. Och då hamnade de liksom precis i ögonhöjd på mig för de var så jäkla hissade där bak. Jag har drömt om att ha sådana sedan dess. Nu har jag det, så hurra för mig. De ska nu sitta på Skogscustom. Här finns det ju ett originalfäste för stänkskydden. Det kan jag inte använda, det ska monteras här då, längs skärmkanten. Och så hitta en höjd som är lämplig så att de inte hänger ner så mycket så att det ser ut som, det blir töntigt om de hänger ner för mycket. Men de måste ju ändå synas när man går bakom bilen och ser det här. Så att jag ska prova ut en lämplig höjd för detta och sen tillverka ett extra fäste. Jo, de här stänkskydden då, de är dels gjorda i gummi men sen har de då ett förstärkande lager med glasfiberväv på den här sidan. För att de ska kunna hålla sig rak och snygg i fartvinden. De är alltså ganska tung och jag har tillverkat ett extra fäste, eller jag håller på att tillverka. Det ska alltså sitta här på baksidan och så bultas mot den där kanten där inne så att jag får en bra montering helt enkelt. Så att de sitter där jag vill ha dem och inte rör sig när man kör. Utan sitter precis som det är tänkt. Kanske var det så en gång i tiden när man var nyanställd på Volvo att man fick börja med att svetsa fast de här
fästena till stänklapparna. För jag slipade lös de här nu och de satt med det grövsta svetsar jag någonsin har sett på en Volvo. Det var liksom 3 gånger så kraftigt som det hade behövts och väldigt fult. Jaha, och där sitter jag och slipar med en kapskiva. Varför? Jo, jag tycker det blir för grov struktur med de flesta slipskivor. Objekten blir helt enkelt för repiga. Så jag gör så här. Men man får vara lite försiktig, för skivan blir för tunn så fransar den ju upp så det flyger bitar. Det börjar ju verkligen likna någonting det här. Kromad bakaxelkåpa, Thrush ljuddämpare, back-off stänkisar, slot mags. Mycket nöjd. Eftersom jag hittills har fått så himla bra respons när jag efterlyser delar via kanalen så provar jag igen. Det där är ju en av de fälgar jag kommer att använda, men jag saknar vettiga däck till den. Det jag är ute efter, det är någonting i den här stilen som Hankook Super Dynamic eller Cooper Cobra Radial GT. Det är ju superfräna däck. De här finns ju nytillverkade. Hankooks, det vet jag inte riktigt hur det är med dem, men jag vill helst inte ha helt nya däck på bilen, för den ska ju se ut som att den har nyss vaknat ur någon slags gammal dvala. Den har stått på en loge och skräpat i en massa år. Så att jag tänker jag provar. Så är det någon där ute som har 14 tum, 185 och kanske 195 eller möjligen 205 med 60 profil. Alltså 185 60 14, 195 60 14 eller 205 60 14 utav såna här. Eller Cooper, eller någonting som ser likadant ut, får ni hemskt gärna höra av er. Alltså jag skulle vilja påstå att intrycken här bak börjar närma sig fulländning faktiskt för en sån här bil. Jag tycker att jag har fått med alla tänkbara tuffheter man kunde ha när det begav sig. Ankvärten, dubbellyserna, jalusin, trashdämparen, slot mags, back-off stänkisar. Det kommer se väldigt bra ut när den här gör burnouter. Det är helt säkert. Ja men hörni, det var allt för den här gången. I nästa avsnitt ska jag byta värmepaket och fortsätta med allt småpill runt motorn och förhoppningsvis kunna ge mig på en provstart i alla fall. För det är ju så att det är inte mer än 1,5 månad kvar någonting innan den här ska gå för fullt upp för grusbacken i Rättvik med Adam Backström bakom ratten. Som vanligt så svarar jag på alla kommentarer i mån av tid. Jag vill hemskt gärna att höra av er med åsikter och kommentarer om allt möjligt som har med det här att göra. Tryck på dela-knappen, gilla gärna, prenumerera hemskt gärna också. Och ha det så himla bra så hörs vi igen. Tack för att du har tittat.